Morsning korsning! I dagens video så ska vi öva på meta. Jag behöver öva på det och vi ska öva på språk helt enkelt i No Move, mitt favoritspel. Och vi kan ju zooma, vi kan snurra runt. Är det någon som går med sin påse och sopor ser det ut som? Eller vad har han i påsen? Ja, vi ska titta på folk som går med påse. Vi ska lista ut var vi är någonstans och jag ser på språket att vi är i Grekland. Jag är helt säker på det. Om vi inte är på Cypern förstås. Nej, det ser ut att de är på höger sida. Vi är i Grekland. Och jag tror det är i huvudstaden. Den här kartan är i huvudstaden. Så någonstans i Aten. Och det verkar ju vara helskotta vad de har många gågator. Där är inte gågata, men där har vi gågator. Vi har bil. Ja, men något. Här kanske. Kolokotroni. Jag vet inte. Jag gissar här. Vi var inte så långt härifrån. Vi var i kvarteret bortanför. 4999. Jag kan säga att det där var ren tur. Det där var ren tur. Jag tar det. Tack så mycket, Televerket. Då kör vi här och vi är Talak. Kamakiman. Nailens Spa Beauty. Rumpen Time. Eller vad står det? Och Ladies Hospice. Hospice Mio Crossaride. Jag tror vi är i The Great Britain faktiskt. Och vi är vi i Wales? Nej, vi kan ju vara på Irland också. Och den där har en vit registreringsskjul på baksidan. Så vi är i Irland och Wales. Språket ser ungefär liknande där. Tusen Claire's comment. Där har vi fler bilar som har vit registreringsskjul bak. De är i England, Storbritannien. United Kingdom har en gul registreringsskylt på baksidan. Men nu var det inte just det. Det är ju språk. Och jag tror definitivt vi är i... Ja, vi måste vara i Dublin. Vi är i Dublin. Men nej, det är London. Jag sa ju... Ja, jag pratar så mycket ibland så ibland blir jag snurrig. Men då är frågan, vi är en större väg. Är vi är ingen park. Men vi kan ju vara här. Det är ju någon park. Nej, det är någon ålderdomshem någonting. Vi är utkanten. Eller? Där ser bra ut. Vi var lite bit ifrån men ändå 4990. 2,3 kilometer. Jag tar det. Ja, den tar vi som polisen. Och här ser vi också att det inte är så himla svårt. Det här är turkisk. Vi är i Turkiet. Det står med de här konstiga, men det står bokstäver. Asista Korba. Askida Sindi Korbanais Ölsun. Det ser ut som ett kebabställe. Jag ser det. Kebaben och gyrosen i Turkiet. Jättegod. Det måste ni äta om ni åker till Turkiet. Mycket bättre än i Sverige. Men det här är en del av Turkiet där jag inte har varit. Jag har varit på en turistort och det här är ingen turistort. Här har vi Arslan. Automotiv. Multi-Auto Electric. Arslan. Jag vet att det är ett namn. Men på svenska så blir det väldigt roligt. Och det verkar vara en verkstad. Det är Arslans verkstad. Ja, men vi är väl huvudstaden. Vet ni vad huvudstaden i Turkiet heter? Den heter Ankara. Det är inte Istanbul. Jag tror att vi är i Ankara. Och lite i utkanten för verkstäder brukar inte ligga i centrum. Alltså det kan du göra i andra länder visserligen. Men jag tror att det är lite utkanten någonting. Här kanske. Har en större väg. Nej, det är en mindre väg. Det kan vara någonting sånt här. Jag kan inte de här husen. Nej, vid ett sätt jag kan hålla på och leta hur länge som helst. Det var närmare centrum. Ganska perfekt i centrum. En bilverkstad mitt i city. Ja, 4980, 5 kilometer. Inte illa. Här har vi Skanska. Och då är det ju på svenska. Och då är vi ju inte i Sverige. Jag trodde vi var i Sverige. Men det här är inte svensk arkitektur. Men Skanska finns ju i fler länder. Vi har Comfort Apartment. Det är Sungun Musa Pugavasi. Polisai. Tanaska Vesha Sukun. Warszawa. Vi är i Warszawa. I Polens huvudstad. Språket där så jag kan blanda ihop det ibland. Men nu är frågan. Vi är på någon boulevard. Det är mitt i stan. Här har vi värsta boulevarden. Vi har spår. Men vi har
söder. Det går söder. Det är inte riktigt den där kanske. Här går det söderut och norrut. Ja, vi tar här utanför Kolo. Det var inte det, men det var en annan väg som gick där. Där de också hade spårväg. Men 4191, 2,1 kilometer. Det duger. K-Beauty. Moa Bansimte. Little Thailand. Ja, vi ska inte prata om Little Thailand. Vi kan prata om stora Thailand. Men det här är inte Thailand. Om vi ser på språket där, så tror jag... Nu vart jag lite med flaggan där faktiskt. De här länderna går ju ihop. Nej, det gör de inte. Det handlar om språket. Men allt språket säger att det är så. Det är bara det, kommer jag ihåg hur huvudstaden heter i detta land. Men är de högervridna? Eller kör de på vänster sida? Det där är en taxi tror jag. Här är massor av flaggor. Men den där, det är den flaggan. Kuuntin. Ja, och så står den där Moa Bansim. Jag tror vi är i Vietnam. Språket ser ut så här. De har text, vanliga latinska bokstäver. Och så har de Moa Bansim så. Men nu frågar hette huvudstaden Ho Chi Minh eller Hanoi? Nej, Hanoi är huvudstaden, eller hur? Hanoi är huvudstaden. Men frågan är var vi är på större gata. Det är någon genomfartsled i alla fall. Det är inte en sån där stor gata. Det ser ut som en sån här väg. Eller en sån. Vi kanske är här. Där har vi norrut, ja. Nej, vi gissar där. Vi gör det. Vägsträckan var lite åt fel håll där. För det stod ju faktiskt norrut där. Men vi gissar på P-Cam 10. Men vi var på Delanduan. Delanduan. Men vi var i Hanoi i alla fall. Och det var det. Vi fick 24 955. Inte illa. Men vet du vad vi tar och gör? Vi tar och kör en gång till. Gör vi. Det är om vi kan få 25 000. Och nu är vi i Aten igen. Och men frågan är ju... Jag kommer inte ihåg var i Aten vi var någonstans. Vi är i centrum av Aten. Vad tog centrum vägen? Här var ju sådana här gator. Och sen var vi vid sån här rundabout. Men det var ju smågator. Vad har de tagit vägen nu då? Här har vi runda smågator. Här kan man åka. Visa där. Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Nej, vi var där nere. Det var där nere den. Ja, korset var. Ja, men vi gissar i alla fall på att det var Grekland i alla fall. Vi kör vidare. Språket kan vi. Platsen blir lite sådär. Rätt stad i alla fall. Är vi i Bangkok? Nej, vi är i Phnom Penh, Kambodja. Tror jag faktiskt. För det står Phnom Penh där. Och vi kör på höger sida. I Thailand har de vänstertrafik. Så där är vi inte då när man kör på höger sida. Vi är här, Phnom Penh. Och vi är väl en central gata. Kul med en plats där vi inte har varit på. Om man kör bil här. Det var inte jättestor gata, va? Nej. Det kan vara någon sån här. Det kan vara den här faktiskt. Det är grönt där. Och det är grönt där. Norr. Fast den är norr. Då tror jag inte det är den. Här kan vi vara. Jag gissar här. Vi är ju någonstans i Phnom Penh. Nej. Vi skulle ha stannat där nere. Vi var till och med inne på... Herregud vad tjockt med hus det är. Och företag överallt. Intressant land. Skulle inte ha haft någonting emot att besöka det. Vi kör tredje platsen på namn i Normo. Är vi Indien? Ramin Super. Inte Bangladesh i alla fall. Eller kan det vara Colombo? Manufacture of gas. Här gör de gas. High tech. Men det här är inte Thai. Det här är mer Indien. Vad står det där? Eman Travels and Tours. Islami Bank. De har ju islamer i Indien. Herregud, vad hände med bilden? Men kolla. Det är fängelse. Vi är i fängelse. Men här var vi inte fängelse. Så varför är det streck på skärmen för? Tack för det, Google. Eller om det är GeoGuessr som har lagt in någonting här. Det kan inte vara någonting utsuddat i alla fall. Det är helt galet. Jag tror det här är Delhi. Eller? Eller är det Sri Lanka? Nej, det är så himla mycket människor och grejer. Nej, jag tror det är Indiens huvudstad. Delhi. New Delhi. Var ligger du? Där. Gamla Delhi ligger här också. Men var?
Det här är ju en stor väg. Det är inte motorvägsaktigt, va? Eller? Det kan det ju vara. Men skulle det vara den? Nej. Ja, och kanske. Nej, jag tror inne i stan. Den här. Fast vi ska söderut där. Här. Den här kan det vara. Har någon park. Inte direkt, men jag gissar här. Det var Bangladesh. Det var Bangladesh. Men jag tyckte inte de såg Bangla ut. Nej, de ser lika. Jag blandar ofta ihop Indien och Bangladesh. Det gör jag. Det är bara att gå vidare. Inte över för den feta tanten sjunger, som jag brukar säga. Här är vi i EU. Det tror jag definitivt. Union Europea. Vi har en väldigt fin väggmålning där. Med ett barn som sitter på en väska med fönster. Eller är den bara lappad? Ja. Där har vi solen. Ja, det behöver inte kolla. Vi vet ju var vi är. Jag kollar efter om jag såg en Rift in the Sky. För då hade vi varit i Albanien. Eller Nordmakedonien. Supermercado Navigatore. Jag tror vi är i Italien faktiskt. Ja, det är blått på registreringsskylten. Italienska registreringsskyltar har det blått på vardera kanten. Och språket Navigatore sa det. Men ska det här verkligen vara det? Ja, Regione Lazio. Då ska vi vara i Rom. När man är i Rom, gör som romarna. Men vad det här kan vara? Inte. Det är väl ganska centralt. Vänta, här står det någonting. Fize Roma, ja. Fize? Fize Roma, ja. Det är någonting. De har bajamajor i alla fall. Ja, men vi är ju någonstans i Rom. Jag tror inte vi är i centrum. Nej, jag vet inte. Vi gissar väl Quarto de Apro Latino. Det var inte så himla dum. Vi var i den bredvid. Munsi på Roma. Inte så himla långt från Colosseum. 4991, 2,2 kilometer. Ja, tack för den. GeoGuessr. Jag gillar den här kartan. Här har vi en karta till. Här var Guesthouse. Från om det här är Japan. Eller om det är Korea. Jag kan ha lite svårt ibland. Och ni ser ju väldigt japanska ut. Men vi borde ju ha Dongun. Valet parking. Där kan man parkera i valet. Men det här måste ju vara Japan. Eller är det Taiwan? Nej, det är Japan. Ni ser japanska ut. Jo, JP. Japan. Jag tror vi är i Tokyo. Vi är i Tokyo. Vi är någonstans i Greater Tokyo. Vi är det. Vi är det. Var? Inte någon aning. Men vi är här någonstans. Meguro. Vi är inte stationen. Vi kan vara där. Vid den vägen här. Vid Citrus. Vi gissar där. Vi var inte det. Det var Sydkorea. Återigen så har jag blandat ihop Japan och Sydkorea. Men jag tyckte det inte stod Dangshu och Gyeongsandu och sådana namn. Men det är också lätt för att blanda ihop Japan och Sydkorea. Skriv en kommentar. Jag kan inte vara den enda. Vad fick vi? Det gick ju sämre än förra gången. 18 432. Men i alla fall, glöm inte att trycka på gilla-knappen samt prenumerera om ni inte redan har gjort det för att följa mina GeoGuessr-äventyr. Under tiden kan ni se på videon som finns på skärmen. Till nästa gång. Ha det bra.